Hej allesammans, tack för att jag fick komma hit och tack snälla till Charla, Nuri och alla i den kampen som är en del av också min historia. Jag känner ju de flesta av er i Peshmerga och i min bataljon sitter här två bröder till och med. Det är spännande verkligen att verkligheten är väldigt annorlunda idag. Man är i Göteborg, det är riksdagsledamot och jag har skrivit en bok. Amin är inte större än Kalashenko, så var jag 150 när jag var Peshmerga, Ali och Abu Bakr. Ja, det är faktiskt de två bakom mig, Helena. Ena här bredvid den andra där. Precis, vi var i samma bataljon. Precis. Jag tror att de är till och med nämnda i min bok. Så är det. Ja, jag tror att den här gruppen eller den här gänget eller ni som sitter här behöver inte alls någon föreläsning för om hur kvinnorna i Iran eller i Kurdistan eller i Mellanöstern eller något annat land i världen har det egentligen. För att vi vet, vi själva har flytt på grund av politisk islam, på grund av förföljelse av ideologier, på grund av förföljelse av vi är kvinnor, men också faktiskt för att vi, de flesta av oss, också kurder, för att kurderna fortfarande har inte sina rättigheter och det är fortfarande förföljs som i många länder i Mellanöstern som precis andra minoriteter, för att det är också viktigt att påpeka. Alltså, det är väldigt jag är glad att det finns så många som är i det svenska samhället och det finns så många organisationer som lyfter de här frågorna. Men precis som jag och Sara också sa och Charla, att det finns så mycket spännande och bra seminarier som det här eller konferens, men det kommer inte så många som faktiskt behöver lyssna. För att behöver faktiskt veta vad vi andra här har att berätta. Men så är det i Sverige. Hade varit liksom en kanelbulle avdelning eller om det var någonting annat, så skulle många vara intresserade av det. Men också ämnet politisk islam är väldigt kanske provocerande. Kan vara på gränsen att man blir kallad för islamofob. Så det är så absurd, menar jag, i det här landet att allt som vi har kämpat, allt som vi har flytt ifrån skolan, helt enkelt har färdats med att det här är islamofober och rasism. Självklart, precis som Azar påpekade här, det finns både islamofobi och rasism. Det är inte bara i det svenska samhället, det finns faktiskt också i andra länder. Inte minst det land, Iran, vi har alla lämnat bakom oss. Det finns också där. Och mot kurderna, mot kvinnorna. Det finns total fobier mot kvinnor. Det finns gender apartheid, det finns könsapartheid i det land vi är ifrån. Vad är rasism då? Det är könsrasism som vi pratar inte om. Det är viktigt att kunna både påpeka det som finns där, men också det som faktiskt förstärks här. För att det är alltid så, använder man islamofobi för att beskriva vilket helvete kvinnorna har, så kommer man att säga, men ni får hålla tyst om, för att Sverigedemokraterna kommer att växa. Men de växer just på grund av att man vill relatera allt till islam och islamofobi. Men det är inte så. Våra föräldrar kan inte vara islamofober som är faktiskt muslimer. Alla de här kurdiska männen som jag har kämpat tillsammans med, och kvinnor och män, också iranska män i Peshmerga och den vänstern som har varit med. De är ju födda muslimer, precis som alla andra. De har också faktiskt kämpat, de har faktiskt stått i bräschen för kvinnors rättigheter. Jag pratar ändå, för 30 år sedan jag anslöt mig till Peshmerga, jag var 13 och ett halvt år.
Och jag pratar inte 2017 Sverige, världens mest jämställda och demokratiska land om man jämför med många andra länder i många avseende. Jag pratar faktiskt om kurdiska berget då. Varför de här männen som kämpade, varför de här männen som faktiskt såg till att vi kvinnor ska få samma rättigheter som killarna, varför skulle de helt plötsligt vara islamofobiska? Enligt den ordningen i Sverige, det skulle alla vara det. För att det var, man gick ju emot hela sin egen bakgrund, hela sin egen, alltså den uppfostran vi fick, det lagar och normer, för att det vi har uppfostrats enligt islam, det var inte bara, det var ett samhälle, det är sociala livet, det är äktenskapet, det är familjelivet, det är skolan, det är lagarna i samhället. Allt vi är uppfostrat enligt, det faktiskt grundar sig på det. Och det är ju därför också vi reste upp mot det och visade att det här var inte det alternativet för det iranska samhället. För att det var faktiskt annorlunda. Både i Egypten, i Iran, i Turkiet, i Tunisien, i hela Maghreb. Jag menar Nordafrika, vi alla från Mellanöstern säger Maghreb. Det var ju till och med Afghanistan. I alla de här länderna, även om det var diktatur, Shahen eller Gaddafi eller Saddam eller Mubarak, då var alla, hade blodiga händer, men de var faktiskt sekulära och det var inte på samma sätt kvinnorna. Det var inte så att hijaben var obligatorisk. Fortfarande i Turkiet finns det faktiskt hijab för barn i kommunala skolor förbjudet för 18 år. Det var den här Erdogan som kommer att befästa en mer islamistisk variant av Iran fast med wahhabism eller salafistisk förhållningssätt, eftersom han som ni kommer att få, hoppas inte men jag tror det, vinna det här valet för att ändra konstitution. Då blir det Iran och Turkiet som konkurrerar om mänskliga rättigheter och vem är det som betalar. Det är inte bara kurderna och socialisterna utan främst kvinnorna i alla länder. Och det saknar vi i den svenska debatten. Vad är det egentligen som för sig går? Det är mycket lättare att prata om yttrandefrihet och demokrati som generella termer. Men sen när man applicerar på barn, för att bara prata om barn i Sverige är det väldigt viktigt. Jag själv är socialarbetare och jag är politiker och jag vet att barns rättighet är A och O. I alla fall i många leparnas bekännelse. Det är många som pratar om det i maktens korridorer. Men det är faktiskt i vårt samhälle Sverige, precis som i många andra samhällen där det finns dagis, där religiösa dagis, det finns faktiskt fritid och det finns faktiskt grundskolan och det är där man särbehandlar tjejerna från killarna. Och bägge könen tycker jag särbehandlas, men främst är ju tjejerna som får betala priset. Och man blundar för det under namnet, det är religionsfrihet och det är föräldrarnas rättighet att kunna sätta sina barn. Ändå det är skattemedel som betalar de här kostnaderna för dagis och de här religiösa skolor. Okej, vi har också livets ord. Det finns också andra religiösa förtecken som faktiskt är lika farliga. Men i alla fall har man kanske inte samma där från 4-årsåldern man sätter på slöja på barnen. Och man får inte äta vid samma bord, sitta vid samma bord heller i klassrummet. Och man blundar för detta. Och jag menar, vi kan inte förvänta oss att de här barnen, när de blir vuxna, att de ska fullfölja det svenska lagar och system när man själv hela sitt liv från barnsben har blivit behandlad på detta sätt. Det fanns ingen som faktiskt talade om deras rättigheter. Om man sa det till exempel som Amin och Sara och några andra, då man var islamofob, då var man rasist. Det är så idag, det är faktiskt. Det är ekvationen, matteläraren, den är så enkel i Sverige. För att det ska man inte gå på djupet för att veta vad IUX och allt detta kommer att innebära om man gör riktig matematik.
Så gör man sig enkel för sig och då säger man, man stämplar de människor som faktiskt är själva erfarenheter. Man vet, man är ju deras röster. Det är politisk islam vi pratar om. Jag vet om att vi alla här är som unga muslimer, förenade muslimer, det är islamistiska förbundet, det är ju alla de här religiösa grupperna som idag flitigt skrivs om detta och staten har faktiskt beskurit sina ekonomiska eller skattemedel till de här organisationerna för att det kamp vi har fört i 15-20 år idag uppdagas på riktigt i den svenska kontexten. Du måste ha fakta. Det räcker inte att flickan beslöjas, det räcker inte barn gifts bort, det räcker inte allt detta. Då säger man att ni måste ha mer fakta för att vi inte ska ge pengar. Men nu när de smutskastade och när de hotar till liv och jag själv var livvakt i Peshmerga, men jag är nu 2 stycken. Det är alltså där i demokratin, alltså, förstår ni? Och ändå i Sverige. Jag tycker att det är väldigt, väldigt allvarligt för demokratin. Jag tycker att det är inte något att skämta. Jag tycker att det är fruktansvärt att inte ens att folk inte kommer på gator och torg och säger varför skattemedel ska betalas till skolor där man könssegregerar. Och här har faktiskt både höger och vänster ett stort ansvar. De här religiösa skolorna kom inte bara igår eller under Reinfeldt. De faktiskt blev fler under högern eftersom det kom den fria skolvalet. Och den stoppas inte och den växer och växer. Och där betalar de barn som faktiskt vars föräldrar har flytt på grund av just fundamentalism, förtryck, repression i många delar av världen där vi själva också har kämpat. Det är inte bara Iran och Syrien och Afghanistan. Det finns många andra länder också i Afrika som faktiskt har samma problem som är delar av Mellanöstern. Och därför är det också väldigt sorgligt att när man pratar om de här sakerna så går man tillbaka till etiketten. Etiketten, man sätter etikett på människor istället för att helt enkelt ta roten av problematiken. Jag blev tillfrågad häromdagen när jag var på en konferens i det var i förrgår i Nyköping och det var många iranier med kurder och araber, många svenskar, många politiker och vi diskuterade det här och jag berättade och då sa man att någon frågade om man skulle kunna citera Koranen. Jag sa jag behöver inte citera någon text. När jag var 4 år, jag hörde varje fredag från minareten hur mina föräldrar och hur skulle papporna i familjerna skulle bete sig för att uppfostra oss. Hur skulle vi täcka vår hår för att hur helvetens lågor i 18 meter för varje hårstrå en kvinna visar står där. Jag behöver inte ens citera något för att i Iran där jag är ifrån, i hela Mellanöstern, kvinnan kan inte få vårdnaden av barn. Det är mannen som för det. I hela Mellanöstern och i Maghreb också, kvinnan kan inte skilja sig om mannen är inte impotent och mannen inte kan försörja honom. Det är 2 orsakerna till att en kvinna, eller 2 anledningar en kvinna kan ta steg till initiativ. Och det, vad är det då? Vad ska jag citera? I arvsrätt, vi 2 systrar är som en bror. Varför behöver det? Det är ju så, det är inte någon annan som har skrivit, vare sig en svensk vit man eller kvinna eller en amin eller en socialist, det är faktiskt skrivet där. Och när det gäller också vittnesrätt, det är faktiskt sant att 2 kvinnor kan vittna som en man. Och vad är det sharia lagar då? Frågan är varför brödraskapet i Sverige ska få fotfäste inom socialdemokratin, inom Moderaterna, inom Miljöpartiet. De är faktiskt regeringens regerade 2 partier. Varför skulle de ha, tror jag menar, och
solidaritet, deras organisationer som faktiskt är förespråkare för dem här, och där man är med att i slutändan brödraskapets hela ideologi bygger på att i slutändan det är jihad, och i jihad är då alla kommer att beordra till jihad. Och varför de här skulle få fotfästa, och det som de bestämmer vår öde också, vilka vi är. Ni kommer ihåg att vilken kalabalik hela, under ett helt år, det har blivit torterat både i medier, på demonstrationer, inom politiska korridorerna, bara det enda jag sa. Precis det alla som skriver. Det sa jag, sanningen är det. Ja, jag gjorde ett misstag, jag bad om ursäkt för den här blänken. Men det var inte det hela. Lars Ohly i mitt parti gjorde ännu värre. Men ingen sa någonting. Han var en vit man och en svensk och en ledare för V. Men Amine hade redan bränt sitt kort för att hon lyfte kvinnorna och flickorna när de är utsatta för hedersproblematik. Okej, hedersproblematik, det är sant att det har ingen med islam att göra direkt. Men alla religioner förstärker detta. Den har funnits före profeten och alla. Det vet vi, alla vet att det finns inom andra grupper också. Men religionen förstärker, oavsett vilken gren det är. Och med det som jag sa också, att man uppfostras till att vara halvmänniska, att man uppfostras till att man är hälften rätt som sin egen bror, man uppfostras till att du ska hålla käften och vara tyst för att du är en flicka. Med allt detta i den kulturella vi är ifrån. Men då kan man också fråga, vad är det? Det är den politisk islam som faktiskt vi är uppfostrat enligt det. Och det är också som vi idag kämpar mot det, även i Sverige. Även om hela kampen handlar inte om islam. Men islamisk kapitalism är väldigt, väldigt stort och det är starkt. Det är Saudiarabien, det är Qatar, det är Iran, det är Turkiet. De är inte bara kapitalister, de är islamisk kapitalism som man inte pratar om. För att när vänstern pratar i Iran, när vänster i Sverige pratar om, det är bara hegemoni i USA, imperialismen. Ja, det är sant. Ingen nyhet i det. Men vad är Iran som gör det? Det är inte en regional imperialism som har sina rötter, sina maktmedel i Spajbader i Irak, i Kutirabellerna i Yemen. Hamas i Gaza i tappade bort i Palestina och många andra grupperingar i Syrien, till exempel Hezbollah. Och vad är det? Vad är det? Det är islamsk kapitalistisk, både militär och ekonomisk hegemoni. Inte bara mot kvinnorna i sitt eget land utan i andra länder, men även när det gäller Libanon. Kommer ni ihåg? Där Hezbollah också i Libanon. Så det är ju nästan 5-6 länder är faktiskt i händerna för Iran. Och den spelar maktspel. Och väst kommer dit, Stefan Löfven och hans grupp, och böjer sig för den här islamiska regimen. Och det är också väldigt värt att nämna eftersom det handlar om kvinnor och islam. Och det värsta tycker jag faktiskt det var i den svenska regeringen, socialdemokrati som kommer till Iran, och istället för att de ska vara företrädare för iranska kvinnor som faktiskt själva kämpar, som själva kämpar innan ens Amine och tusentals andra kurdiska kvinnor och killar och iranska män visste vad Sverige låg. Vi hade kämpat för samma värden som är universella. Det var inte på grund av att vi väntade på väst eller på Sverige, socialdemokraterna eller någon annan här i väst. Men när de kommer dit, så inte ens de står på kvinnorna och vänsterns arbetarnas sida. De går raka vägen i islamistiska spåret. Och det som är faran. Och det vi måste prata. Inte bara elda det vi vet om att hur det fasansfullt det är. Utan hur faktiskt makten spelar med dem i väst. För att förtrycka kvinnorna. För att vad man gör nu, både när det gäller Turkiet och Iran, man bara hjälper de här diktatoriska islamisterna för att befästa sitt förtryck mot sitt eget folk. Genom att sälja vapen, genom att öppna affärer, genom att
komma dit och skaka hand med dem och beslöja sig. Ja, 29 miljarder för Wallenbergs familj, det är mycket viktigare än 50 miljoner iranska eller för 38 miljoner iranska kvinnor. För att i varje samhälle finns det hälften, mer än hälften kvinnor, och det gör också utgör Irans samhälle. Jag vill inte förlänga det här, jag vet att det finns många som vill prata, och det är bra tycker jag att det finns de här diskussionerna, men jag hoppas att det kommer också utanför de här vägarna och man skriver artiklar, man träffar islamisterna, de här grupperingarna har väldigt, väldigt stark fäste, och de träffar politiska partier och de för fram sina budskap, och det är också dags att ni gör det faktiskt. Tack för mig.